Vårt elevhälsoteam är ju de första inom Kils kommun som kommer att åka elbil i tjänsten. Och det känns ju väldigt bra för vi åker mest korta sträckor till våra förskolor och skolor, så det är väldigt bra ur ett miljöperspektiv också. Idén kom ju från början från våra medarbetare inom elevhälsoteamet som själva kände att de var ju mest ute och åkte korta sträckor. Och då kom frågan att om det var möjligt att titta på alternativa elbil, för det skulle säkert fungera. Och därför har vi jobbat med det ett tag och nu är den på plats äntligen. Det känns jättebra. Vi fick vårt önskemål tillgodosett med en elbil. Utifrån miljön sett så vill vi ju värna om den och då känns det jättebra.